bong, bang, bang. Hallå i hela ögon och välkommen till BLAFFNIFFLE-NYTT. Mitt namn är Leffe Jölkberg och det är 14 december, det är torsdag då. Ja, vi drar igång nyheterna med att berätta att Ica, alltså Hakan då, det ser faktiskt lite ljusare ut nu. För ja, han har faktiskt fått rent vid kassorna. Så att ja, nu är resten av hela butiken som man ska fixa till då. Men Hakan är lite orolig över att varorna ska ta lite skada. Eftersom han ska köra med högtryckstvätt. Så att ja, ni får se. Den som lever, han får helt enkelt se vad som händer. Men ja, högtryckstvätt, jag på flingor, det kommer ju bli en jävla krut. Ja, det är ju skitsamma. Nästa nyheter handlar om Porr-Bertil. Ja då. Han har nämligen skapat en ny dildomaskin som han tror kommer bli årets julklapp. Han kallar den för fiskmosaren 3000. Och den ska ha en arbetsfart på 20 000 varv i minuten. Just nu så är den under kontroll för försäljning då. Men innan julafton så säger han att den ska funka och vara till salu. Så man kan köpa den innan julen så att man kan få den till julklapp. Ja, för fan. Det kan ju sättas rätt på både det ena och det andra. Det kan ju säga. Fy fan. Ja, ja. I alla fall, nu ska vi säga Downs bild. Vänta lite, det ringer här nu. Ja, vad är det? Har du en bild på dildomaskinen? Ja, men det är bra. Stoppa upp den nu här. Och sen så tar vi och sätter ut bilden på... ja, vem fan är det? Ja? Ja, ja. Ja, men det är bra. Ja, ice. Här kommer då en bild på Bertils maskin. Och sen så efter det så kommer det då en bild ifrån någon. Nej, här är det. Ja. Här kommer bilden på dildomaskinen i alla fall. Den verkar ju trevlig. Och här kommer då dagens julbild. Och det är... Nej. Vad fan, det är en jävla marabostork. Så vad fan är det nu då? Du... Det är för fan en marabostork. Du kan väl inte sätta ut den. Va? Vad var det dagens bild? Men fan. Fan ja. Alltså folk har ju blivit rent jävla slut i huvudet här. Ja, okej. Ja, fan. Över till vädret. Här kommer vädret. Exakt likadant som igår. Är det kolla? Jag vet fan hur kolt det är. Jag har inte kollat tempen. Ja, skit i det. Det är i alla fall det är oförändrat sen igår. Så ja, det var det. Ses imorgon. Hej, svejs.